Tolo att det är förenkla istället bara. Det kan du väl göra. A genom 3 addera med B genom A genom 2, förlåt, sen genom. Det var inte så bra. Nej, det går inte att få. Och sen aha, tredje delar subtrahera med B genom 2. Vi förlänger det med 2, vi förlänger det med 2, vi förlänger det med 3, vi förlänger det med 3. Så jag lika med, och sen har jag rak där, lite rakare. Så har jag 2a, addera med 3b genom 6. Och det gör jag också här. Multiplicera det med 2, multiplicera det med 2, multiplicera det med 3, multiplicera med 3. Så har jag 2a, subtraher med 3b genom 6. Och då har vi 2a, addera med 3b genom 6, multiplicera med 6 genom 2a, subtraher med 3b. Den här blir 1, så den som är kvar är 2a, addera med 3b genom 2a. Subtraher med 3b. Vi kan inte göra mer. Ni kan inte dividera 2a med 2a och 3b med 3b. Det går inte, därför att ni kan inte dividera när det är addition eller subtraktion. Det är bara när det är multiplikation. Eller ni kan förenkla. Ja, precis. Ni kan inte dividera dem var för sig. Det går inte. Okej. B. Vi tittar på B. Sedan har vi 4, subtraherar med 2 genom A, genom, eller dividerat med 16 genom, subtraherar med 4 genom A och på till 2. Jag skulle för... Jag vet inte om jag kan visa sen, men jag skulle inte förlänga den i alla fall, den här. Jag ska visa varför. Därför den är 4, så tar jag med 2a, den är kvar. Men den här är en kvadrat, den här är en kvadrat, den här är en kvadrat. Så det är en... differensen av två kvadrater, så det betyder att vi kan ha konjugatregel, omvänd konjugatregel. Så har vi 4 genom, alltså 3 med 2 genom A, och sen 4 addera med 2 genom A. Den kan vi göra. Så har vi, om jag grupperar den här nu, så har jag, den blir 1. Så har vi bara 1 kvar. Ett kvar i täljaren och sen 4 addera med 2 genom A i nämnaren. Och då har vi den här. Nu kan jag förlänga den med A med A. Så har vi 1 genom 4A addera med 2 genom A. Och så har jag den här nu. 1. Multiplicera med. Den här är min riktiga lång division. Så egentligen det ser ut så här. 1 dividerat med 4a addera med 2 genom a. Så har jag 1 multiplicerat med a. Inverterat där det. 4a addera med 2. Så har jag a genom 4a plus. Och ni kan gå lite längre till genom att ni kan faktorisera. Ska bara penna där. Faktorisera. A. Det här. Gemensam faktor i 2. Så har vi 2a addera med 1. Så. Som finns i er bok. Och det var mitt svar där då. Okej, ska vi titta på C.
vad säger C? Nej, det var inget C. Ja, det var räkare. Det var det.